Hej på er. Tänkte jag skulle köra en liten live här. Sitter framför datorn. Planerar kommande installationer. Beställer hem det som behövs beställas och så vidare. Hade en installation nyligen här. Vi installerade en Sony bilstereo. Och det gick bra. Det var väldigt trångt. Så jag håller på att greja lite. Yes, som sagt jag kör lite spontan live bara så här. Helt spontant som sagt var. Sitter här också och det är ju lite pyssel hela tiden med hemsidor och så vidare. Men ja, man behöver grejer att fixa. Så är det. Ska se om det kommer någon. Jag ser att det är någon inne nu i alla fall. Ni har väl som jag saker att göra kan jag tänka mig. Tänkte om ni vill så är det bara att ställa frågor. Om det är något speciellt ni går och fundera på så finns jag här. Och ni som är med får gärna skriva hej så jag vet vem det är som är med på liven här. Fixa lite. Så. Greja lite så. Som ni ser kanske under den här liven så, eller videon. Den här liven blir ju en video efter liven. Och i den här liven så tänkte jag gärna prata lite om smartpaketet. Och som jag har taggat i den här liven då. Så att jag tror att det är bara att trycka på den så kommer ni till vår webbshop där det står lite mera angående smartpaketet. Och där finns det också en video som jag gjorde, det är nog ett år sedan tror jag gjorde den videon. Där jag förklarar fördelar med smartpaketet. Och det är ju 3 produkter som är med i smartpaketet då. Och då är det smartsolar, 15 ampere, alltså solcellsregulator som kan ta hand om 220 watt ungefär, solcellspanel. Och sen har vi hjärtat i husbil och vilket jag tycker borde vara med som standard i alla husbilar. Det är ju smartshunten av batteriövervaken. Den som sagt var är ju hjärtat där vi när vi frikampar kan vara trygga med att veta, för den berättar ju och kalkylerar ju time remaining som det heter. Låt säga att vi har förbrukare igång i husbilen när vi frikampar och det är lampor och det ena med andra, tv-apparater och så vidare. Så märker ju han det vad som belastar batteriet och räknar då och visar för oss hur många timmar eller dagar vi kan använda den här just aktuella förbrukningen då. Så att den är med i smartpaketet då. Och sen har vi någonting som heter Smart Battery Sense. Vilket är en... Ja, den är som en liten målvakt kan man säga. Man sätter på plus och minus den produkten. Och den kommunicerar internt med solcellsregulatorn och smartshunten då. Så att får en optimering av laddning och laddspänningar. Han checkar av och skickar och kommunicerar med laddaren. Så det är ett smart paket som jag kallar det för då. Och det är de här 3 produkterna jag kan visa. Det är inget konstigt alls. Mer då. Ska se bara att jag tar rätt grejer. Smart Battery Sense. En liten puck. En liten, och allting, behöver inte dra kablar emellan det här utan allting går ju via blåtand som är så smart då. Och Smart Battery Sensen kollar ju då vad ska man säga, temperatur och laddspänning. Spänningen då. Det går ju också att läsa av då på själva appen. Men fördelen är att den kommunicerar internt då.
för att optimera laddning då till batteriet då, ifrån solcellsregulatorn och så vidare. Ja, jag ser att det fylls på lite här nu. Härligt, härligt. Ni får gärna skriva kommentarer. Skriv hej så jag vet vilka som är med. Som sagt var, innan, ja, ni som har kommit nu, jag kör bara en spontan live. Jag tänkte prata lite om smartpaketet som jag satte ihop. Det är väl drygt ett år sedan som jag satte ihop det då. För att visa hur det kan fungera och få en sån effektiv laddning som möjligt då, till batterierna. Ja. Och sen har vi då, som jag sa, smart solar då. Och smartshunten. Smartshunten är ju, ja, jag förstår ju varför inte husbilsbyggarna har med det. För att det är ju en extra kostnad. Men det är ju faktiskt så att många med mig säger ju att det borde vara standard i just de, ja, i husbilar. Nu har vi en liten kommentar där. Christer Krantz, hallå där. Tjena Christer. Hur är det med dig? Är det bra? Det är väl vår hos er, kan jag tro. Det börjar ju bli. Vi har faktiskt fint väder idag i Dalarna. Jag var ute och gick med hund här på förmiddagen och solen värmer. Fantastiskt. Det rullar. Ja, det är bra. Är husbilen du menar? Eller är det själv som rullar? Ja. Yes. Båda säger. Ja. Och ni som är med får gärna skriva. Jag ser att det fylls på här bort efter. Med mig? Jo, men tack. Det är som jag sa här innan. Jag håller på och planerar. Beställer hem grejer inför bokade installationer. Och det gäller ju att tänka till så att man har hängslen och livrem. Så att allting går och flyter bra med kommande installationer. Installerade faktiskt en Sony bilstereo här i måndags till en kund. Och den stereon är ju väldigt bra. Den är ju smidig. Den är enkel. Den har CarPlay. Navigatorn kommer upp på displayen. Det är touch och det är, ja, den är väldigt visuell och enkel. Ja, nej men det är helt okej med mig. Absolut. Jag tog en liten kaffe här och så tänkte jag sänder lite live. Får vi se vad det leder till. Och har ni frågor, som sagt va, det är bara att fråga. Det är bara att ställa de frågor som Christer har gjort här. Fråga hur det är med mig. Det är bara bra. Ja, som sagt va, det är lite pyssel många gånger med att jag håller just nu på att uppdatera hemsidor. Det måste man ju också se till att det är up to date med saker och ting. Och så har vi packat ordrar och grejat här så att kunder får dem så snart som möjligt. Men som sagt, det märks nu att det är många som tar kontakt med mig och frågar mycket. Det är många som till exempel undrar om att uppdatera litiumbatteri. Det var en kund som frågade mig förut här. Han hade gått och, jag tror han hade varit på husbilsmässan och hade köpt litiumbatteri. Och sen hade han ju kringutrustning då, laddare och så vidare. Som behöver uppdateras. Och att det är se över så att de är kompatibla att kunna ladda litiumbatteriet. Vilket det inte var då. Så att han bestämde sig faktiskt för att lämna tillbaka litiumbatteriet. För han tyckte att han hade blivit lite lurad över att det var bara att byta rakt upp och ner. Men så är ju inte fallet. Utan man behöver se över sin solcellsregulator. Man behöver se om sin 230, alltså när man pluggar in laddstolpe eller man är på camping eller hemma. 230 volt i bilen, då ska ju en laddare vakna till liv och ladda bodesbatteriet då. Den måste ju vara kompatibel med litiumbatteri för att få en fullgod laddning. Man kan testa och ställa om sin laddare till gel
Det går, men många gånger så blir det inte full laddning. Den laddar inte fullt, batteriet. Det har jag varit med om många gånger. Och sen har vi ju just den här biten att sätter vi dit ett litiumbatteri, då kan det bli lite tok med laddning ifrån bilen sig, alltså generatorn när vi kör då. Och rekommenderar ju faktiskt att installera en DC-DC-laddare på grund av att avlasta generatorn då. För har vi ett djupt urladdat litiumbatteri så tar den väldigt, det är som ett svart hål. Han kräver laddning och drar laddning så det bara står härliga till. Och då får generatorn gå på högvarv och har man otur i längden så kan man bränna generatorn. Yes, Christer. Nu kommer jag på en fråga. Kan man ha olika batterityper som bobatteri och startbatteri? Mitt startbatteri behöver jag byta. Hur bör jag tänka? Ja, okej, ja. Nej men absolut. Startbatteriet kan vara blybatteri och litiumbatteriet kan ju vara, eller vad säger jag, bodesbatteri kan vara litiumbatteri. Det är ju många gånger så, absolut. Och varför har man inte startbatteriet som litiumbatteri då? Jo, det är ju så att litiumbatteriet tål ju inte kyla så som ett blybatteri gör. Och har man då en litiumbatteri och kanske har startbatteriet i motorutrymmet, ja, det går inte ihop sig. Utan den litiumbatteriet behöver ju ha, det finns ju warm-up såklart. Och utvecklingen går ju enormt framåt med litiumbatterierna. Men svar på frågan där så separerar det är ju två kretsar. Det är så att startbatteriet är blybatteri idag. Och så uppdaterar man då kanske med litiumbatteri då. Och det är ju två olika tekniker kan man ju säga. Startbatteriet, ett blybatteri, är ju lite mer analogt. Det behöver vi underhålla på ett helt annat sätt som inte litiumbatteriet behövs då. Litiumbatteriet är ju digitalt och det är på eller av. Ettor och nollor digitalt med ett övervakningssystem som kallas för BMS då. Som stänger av kanske då med sina alarmfunktioner då som är det för kallt så stänger den av och är det för hög belastning så stänger den av och ja, överströms larm då. Jaha, tjena Risto. Ja, vad har du skrivit här då? Jag får reparationer på garanti av Sonys multimedia player. Den går inte att uppdatera till senaste version av softwaren. Okej. CarPlay fungerar inte om VPN är på. Good input. Bra, okej. Så om du har VPN då funkar inte CarPlay. Okej. Ja just det, du installerade en sån Sony, ja. Det kommer jag ihåg. Den är bra, eller hur Risto? Jag gillar den skarpt faktiskt. Men vad bra att du får reparation på garanti då. Och ja, men det är jättebra att veta. Bra information där Risto. Så har vi VPN så kan vi, som du skriver där, går det inte att uppdatera till senaste versionen av software, mjukvaran då. Yes, bra. Ja, men titta, det fylls på här. Ni som är med på liven, ni får gärna skriva hej. Så jag ser vilka som är med här. Risto och Christer har skrivit lite här i alla fall. Och som sagt var, i den här videon så har jag ju taggat då smartpaketet. Och i början här så berättade jag lite om fördelarna. Att vi effektiviserar laddningen då. Till bodesbatterierna. Martin Friberg, tjosan, tjena Martin, hallå. Hoppas allt är bra. Gött.
Eh, jo, ja, Rista. Du installerade Sony-stereon där i februari ja, det är 2 år sedan då. Yes, jag kommer ihåg det. Jo, den är bra. Yeah. Jo, jag tycker också den. Den är enkel, den är smidig. Och CarPlayen och Android Auto då, som det heter för typ Samsungs telefoner. Det funkar bra. Och den är enkel liksom att manövrera och navigera i. Åker till Portugal måndag och behöver den verkligen. Ja, härligt. Kul. Ja, men vad roligt att du åker iväg nu, Rista. Jag hoppas resan går bra. Ner till Portugal, ja, det är nog jättefint där nere. Det blir en liten, vad ska man kalla det för? Ja, en bra det blir perspektiv från Sverige till Portugal. Matte Oberg, hej, kul att vara med. Tjena Matte, tjena. Ja, roligt att du är med. Då ska vi se, Martin säger någonting. Om man vill ha litiumbatteri med laddaren och inte inställning för det, funkar det ändå? Ja, det är ju det som är problemet. Det kan bli laddning. Man får göra trial and error. Testa helt enkelt. Det är väl det som är att laddspänningen är inte hög nog. Samt att den kanske inte är konstant. Litiumbatteri vill ju gärna ha. Och det får man ju läsa på respektive litiumbatteri, deras spec. Vad den behöver för att antingen så stänger den för laddning eller så öppnar den upp för laddning. Och det förhåller sig med laddspänningen då. Och det är ju 3 olika steg i laddspänningen. Du har ju först bulk och sen har du absorption och sen har du floating. Och det är olika laddspänningar där. Och ofta som jag upplever så kanske vi kan ställa in, det finns ju kanske 3 inställningar eller kanske 2. AGM och GEL-inställningen på EBL:en eller sin batteriladdare då. Ställer man på GEL, då kan man ju få upp laddspänningen. Men sen när den går över till absorption, då faller laddspänningen. Och det händer då kanske att BMS på litiumbatteriet stänger av. För den har inte den laddspänning som behövs då för att ladda. Så att min erfarenhet är väl att vill man ha fullgod bra laddning till sitt litiumbatteri så bör man ha en kompatibel laddare för litiumbatteri då. Men det funkar. Det brukar det göra. Men inte så bra. Det är väl den erfarenheten jag har. Kör med... Vad står det där? Kör med en Nord Electronica NE 287. Är det EBL:en du säger där, Martin? Laddare. Ja, okej. Ja, du vet, du får titta i specen. Det finns en uppsjö och det är helt omöjligt för mig att veta exakt om just den Nord Electronica. Om den är kompatibel. Men lite så är en äldre laddare så är det säkerligen inte en inställning så att du får upp laddningsspänningen, en laddningsalgoritm till litiumbatteri. Utan då får man ju testa då på GEL då. Så att det får du kolla lite. Men som sagt var, annars är det att byta laddaren så får du utan problem laddning till litiumbatteriet då. Ruben Rut är med här. Tjena Ruben! Härligt. Gött. Vad roligt att du är med. Ja, men tummen upp där från Martin. Ja, som jag säger, det är väl bättre att saker fungerar bra än att det är halvbra. Sen är det ju så att med laddare och så vidare, det kostar pengar. Och det är väl lite det som jag går ut med och säger innan köp av litiumbatteri att se över sin kringutrustning så att det inte blir mer kostnader. För jag upplever det många gånger att man kanske har varit på någon mässa och så vidare och någon kund
har köpt, som jag berättade innan här, att har köpt. Och med BMS och allting så är det klart att litiumbatteriet är funktionellt i en husbil. Det är inte det, utan det handlar ju mer om hur laddningen till litiumbatteriet fungerar. Och det är det som jag brukar flagga för, att se över er kringutrustning. Och det är 3 olika stationer som jag brukar säga. Det är ju då från solpanelen, solcellsregulatorn. Är den kompatibel att kunna ladda litiumbatteriet? Sen behöver man ju titta på när vi åker med husbilen. Laddar generatorn bra eller inte? Och jag brukar säga det och rekommendera att installera då en DC-DC-laddare som avlastar och ger en bra laddning till litiumbatteriet. Och det är klart att det är en merkostnad där då. Och sen är ju då 230-laddaren då. När vi står still med husbilen och pluggar in 230-sladden ifrån laddstolpe och så vidare, då kickar det igång en laddare som ska ladda bodisbatteriet då, ert litiumbatteri. Och är den kompatibel eller inte då? Så det är de här 3 faktorerna som kan innebära merkostnad då. Men själva litiumbatteriet, den är ju funktionell, absolut. Yes. Ja, nu ska vi se här. Börjar det komma igång lite här med Risto. Nu ska vi se. Almanackan har förändrats efter att en yngre kvinna bestämmer. Fick inte Garmins BC40 backram att fungera till navigatorn Camper 780. Råden från Garmin underhåll fungerade inte. Då kom jag på att återställa till fabriksinställningar så kunde de parkopplas. Råden fungerade inte. Aha, okej. Ja. Men har du fått igång det nu då, eller? Funkar backkameran? Men har du, alltså, är det till stereon du pratar om nu? Eller är det till navigatorn Camper? Vad är det för råd som inte fungerade? Ja, du får skriva lite till här, Risto. Yes. Oj. Så. Man ser illa. Ja, nej men som sagt, jag kör en liten spontan live här. Och är det någonting så är ni inte med på liven så här så blir det ju här en video efter liven, så att ni får jättegärna kommentera där eller fråga med frågor ni har. Och jag gillar att bara köra en live så här för att få ha kontakt med er på det planet. För som sagt, nu rullar säsongen igång och som jag sa innan så sitter jag nu och beställer och för kommande installationer och så vidare. Samt att det är mycket mejl och det är frågor och så vidare. Så jag hinner liksom inte med riktigt. Men den här biten att när det finns tid så kör jag en spontan live då. Och det är väl lite så jag känner att det fungerar bra i min vardag. Och så kan ni också antingen vara med på liven om ni kan eller skriva någonting under liven sen. Eller under videon. Det blir en video efter liven. Yes. Ja. Och som jag sa där innan. Är ni intresserade med mera om vad smartpaketet innehåller och så vidare, så tryck på det jag har taggat där så kommer ni till webbshoppen. Där finns det videos också. Och det har jag försökt sätta upp webbshoppen med just videos som förklarar produkten då och kanske installationsförfarande och så vidare. Brist då? Jo, efter att jag fick fabrikinställningar tillbaka på navigatorn. Det är ett måste ha en backningskamera i trånga platser. Ja, absolut. Så okej, så du fick igång det.
Ja, men vad bra. Efter du har gjort en fabriksinställning då. Ja, det är väl det som vi kanske måste göra ibland. En sån här norsk recept som vi kallar det för. Ja, för att ibland så, det hänger sig saker. Och det kan vara buggar och det kan vara ena med det andra. Så att man får testa sig fram ibland. Men den stora grejen, det är som du har gjort en fabriksåtställning. För då återgår det till default allting då. Jajamän. Men vad bra att du fick ordning på det då, Risto. Absolut. Gött där. Gött. Ja, men det var väl inget mer vad jag tänkte. Om ni inte har något mer då så tänker jag nog avsluta här och fortsätta med tänka i installationsbanor här nu. Och är det så att ni behöver ha lite hjälp så finns det ju 2 alternativ här. Komma hit och jag installerar åter, eller så handlar ni hos oss och får råd och support för egen installation då. Martin Friberg. Hur tar man reda på hur många watt en solceller är på? Ja, den är väl bra. Hur ska jag... Man kan få ett hum i alla fall. Det är ju omöjligt att veta. Man kan få ett hum om man tittar på regulatorn du har, Martin. Hur många ampere den är på. Låt säga att du har, som jag nämnde förut, om du har en 15 ampere så kan ju den klara av upp till 220 watt. Så det borde ju vara anpassat. Så att mer än 220 watt har du ju inte på taket då. Så att, men annars är det ju storleksmässigt som man får gå på. Om det inte nu står på solpanelen då. Och har du en Victron Connect, alltså om du har Victron solcellsregulator, så kan du ju se hur mycket watt du tar emot i olika solförhållanden. Så då får du ju en indikation i alla fall på hur många watt men annars är det rätt svårt att veta hur många watt du har på taket om du inte specifikt har någonting dokumentation att gå på. Annars är det storleksmässigt, eller så tittar man på regulatorn ungefär vad den är anpassad för då. Så borde det ju inte vara mer på taket än vad regulatorn kan ta hand om. Då ska vi se här. Matti Oberg, hur mycket ampere behövs tycker du? Okej, men vad är frågan då till vad, Matti? Har jag missat någonting du frågade om här? Är det hur mycket ampere behövs tycker du på litiumbatteriet? Det där, jag brukar säga som så att något litiumbatteri som är populärt, det är Sunlux, deras 160 ampere-timmars. Och jag vet att de är restade nu. Jag tror att de hade åter i lager vecka 14-15 tror jag. Jag brukar säga det att förköp är det inte, utan köp ett på 160 ampere-timmar. Det man behöver vara medveten om man har haft ett blybatteri till exempel på, låt säga 95 ampere-timmar och så byter du det till ett litiumbatteri på 160 ampere-timmar. Det är en stor skillnad i kapacitetmässigt på grund av att blybatteriet på 95 ampere-timmar, det ska vi ju inte belasta mer än hälften innan vi börjar ladda det igen. Det är ett blybatteri. Vi ska alltså inte ta ur laddning mer än 50%. Det vill säga, då har vi typ 45 ampere-timmar, 45-50 ampere-timmar att kunna ta ifrån förbrukarna så att säga, innan vi behöver ladda det igen. Och så byter vi det till 160 ampere-timmars litiumbatteri. Det vill säga då att ett litiumbatteri kan vi dra ner till kanske 10% innan vi behöver ladda det igen. Då har vi alltså hur mycket kapacitet som helst jämförbart med det vi hade innan.
Så det är en stor skillnad. Så att jag brukar säga det att börja med att bo in dig i och känna efter med ett 150 eller 160 ampere-timmars litiumbatteri. För att man är ute och frikamp och så vidare, det märker man ju ganska fort. Och att komplettera med ett litiumbatteri till, det är ganska enkelt att parallellkoppla. Men börja med det. Det är väl vad jag brukar rekommendera. Så man inte, för att jag menar, det är en stor investering, kostnad, att inhandla 2 istället för 1 litiumbatteri. Yes, då ska vi se här. Martin Friberg, 10. Okej, har du 10 ampere på din regulator? Ja, då kanske du har max 160 watt. Ska jag tippa på. Och allting, man kan ju teoretiskt räkna ut förhållandet teoretiskt med effektlagen då. P är lika med U gånger I. Så U gånger I, låt säga att U det är spänning då. Och där har vi ju då 12 volt. Gånger I, 10 ampere. 12 gånger 10, 120 watt. Så att, men det är teoretiskt. Sen får man ju ta hänsyn till andra faktorer också. Men ungefär, där omkring. Så att då får du en indikation i alla fall. Yes. Ja, det var någon kines som har skrivit någonting. Jag förstår ingenting av det där, men ja. Och Matte Oberg, okej, tack. Ja, varsågod. Det är väl lite så jag brukar säga att det är enkelt att köpa ett till litiumbatteri när man känner att det inte räcker till då. Och alltså så måste man ju ha liksom plats för det. För det tar ju lite extra också. Så är läget. Yes. Ja, nej men det där med vad heter det? Martin, du frågar angående solpanel och så vidare. Jag har ju satt ihop ett kit också för just enkelheten att utöka sin laddning till modersbatteriet. Så jag har ju satt ihop ett kit, ett solcellspaket där det är 100 watt med en 10 amperes regulator då. Och du kan gå ut på webbshoppen där jag har förklarat vad det är som ingår i kittet och så vidare. Men det är väldigt enkelt att komplettera det med om man vill ha mer laddning enkelt utan att åka till någon installatör för att ska fixa och dona. Och man slipper ju det som är bra med det som är det här komplett portabla solcellspaketet, det är ju att det är kostnadseffektivt på ett sätt. För att byter du husbil, det är ingen fast installation utan det är en väska, en portabel som du vecklar ut när du vill ha extra laddning då, vid behov. Och den här tar du med till nästa husbil. Eller sommarstuga och så vidare. Så det finns ju möjligheter. Det är därför jag satte ihop det. Att det är gemene man så klarar man att göra en inställning och installation. Ja, jag vet inte. Våran hund börjar skälla här. Jag väntar lite på leverans. Jag tror att det kanske är någon som är här och lämnar någonting. Yes. Men vad bra. Gött där. Och vill ni veta mer angående det här, som jag sa, det här kompletta solcellspaketet just för husbilar. Det finns då allting med och det är enkelt att installera. Men jag tror att jag stannar där. Och det var jättehärligt att ni kunde vara med, så många. Martin Friberg, behöver man en regulator till varje solpanel? Ja, jag vill säga att det är praxis att göra så. För att annars kan vi få obalans om vi har olika solpaneler, olika modeller, olika
Ja, men gör man en installation från början, ja då kan man ha, det är samma sak som batterier ungefär. Ska man parallellkoppla 2 batterier så ska man ha samma typ, samma årsmodell, samma produktmodell och så vidare. Sen sätter man ihop det. Men har man en 15 år gammal solpanel med ett märke och så vill man ha ett till. Det funkar, ja det funkar. Men praxis är att man har då en solregulator till den här panelen och en solcellsregulator till den här panelen som laddar batteriet. Så är det. Men det är praxis att göra så. Och det är därför jag med det här kompletta solcellspaketet som jag har på webbshoppen då, det medföljer ju en regulator då. Och då kan man ju få upp det på Victron Connect-appen, så kan man följa hela laddningsförfarandet och se hur mycket sol man tar emot. Och det är ju som en parabol, det är ju bara rikta och fånga så mycket solenergi som möjligt genom att titta på appen. Ja, här står den bra, puff, och så laddas det så fort som möjligt. Men gå gärna ut och kolla lite där. Men svar på din fråga Martin där, det är att praxis är att man använder en regulator till vardera solpanel för att få en bra balans på laddning och så vidare. Ja, gött där. Men jag tror jag avslutar där. Så får ni ha en fortsatt trevlig dag. Och så ska jag grotta ner mig här. Och jag tror att det kommer någon leverans här jag ska ta hand om. Ta hand om varandra. Kör försiktigt. Tills nästa gång. Och som sagt, vad har ni frågor? Maila oss på livsstil@husbilsvloggen.se eller ställ frågor på under den här liven då, som blir en video efter den här liven. Ha det gott. Hej då!